Varför jag ville fixa på det? Det var ju för att vi ska komma på något till det. Om vi gör så här. Om vi gör så här. Jag vill.
men det förstår jag. Kontakt med Mitchellister och med Elias, och så får de läsa det där och kolla om de har något synpunkter, om de ska ändra något i texten. Hur tycker ni att vi ska göra? Det är ja, men visst, ja, men det är jättebra. Yeah.
varva då. 5,6. Ja. Nej, men det har ju effekten på låga varv.
Jaså? Då hade han kunnat komma 3 eller 4. Jaså? Thank you.
13 timmar. Ja, man kollar det här. Ja. Men du... Thank you.